Idag ska vi träffa Sveriges 10 bästa lookalikes. Greta Thunbergs hemliga dubbelgångare i Helsingborg. Leif och Billys kopior som dessutom tar över scenen och lurar publiken. Och så får jag äntligen möta min egen spegelbild. Men vi börjar med nummer 10 som vi hittar i Bagarmossen utanför Stockholm. För här sägs det att det finns en skomakare som ska vara löjligt lik Robert De Niro. Och han ska vi försöka hitta nu. Just det, jag glömde säga. Det här avsnittet är i betalt samarbete med Revolut. Får jag fråga dig en sak? Ja, vi är på jakt efter Bagarmossens Robert De Niro. En skomakare. Ja, det är där längst borta. Ja. Ha en underbar dag. Hej, hej. Han är ju jättehärlig. Han är faktiskt lik Robert De Niro. Är han det? Fixar allt. En toppen kille. Ja. Hur det var fin det var nu när du klippte. Var på tiden. Förlåt. Nu börjar vi närma oss. Sko- och nyckelservice. Det tror jag är han. Oj. Det står ju på skylten för fan. Bagarmossens egen De Niro fixar allt. Hallå! Där har vi honom. Bagarmossens Robert De Niro. Hejsan. Det är Robert De Niro i Bagarmossens skomakeri här. Du talk to me. Gabriel De Niro. You talk to me. I'm talking to me? Yes, I'm talking. Welcome to my country. Tror du talk to me? Men det måste med pistol. Ni har pistol eller? Vi har ingen pistol. Vad ska jag göra utan pistol? Det blir inte tuff. Det är sjukt att du låter ju också som De Niro. Det är sant. Kan du prata engelska en gång? Yeah, just little what you want. Ask me. Det är ändå libanesiska Robert De Niro. Det hör man ändå. Så, nu är det klart. Är det klart redan? Ja, jag säger så. Så. Men vad, det tog... Det är bara så. Det tog dig alltså typ 27 sekunder? 27 sekunder, det är bara så. Du är ett geni. Tack så mycket. Uppskattar den där du sa att du är geni. Det är som att jag är med Robert De Niro. Det är sant, ja. Du har rätt. Du filmar mig. Ja, det gör jag. Ja, det är bra. Det roliga är att du är ju extremt lik De Niro. Yeah. Men min fotograf är också väldigt bra på att bli lik De Niro. Om vi bara låter... Gabby, om du håller den här ett tag. Ja. Yeah. Are you talking to me? Aha, ja, ja. Talking to me? Nej, you're talking to me. No, you're talking you're to talk me. To me. No, you're talking to me. Don't talk me to me. You're talking to me. No, you talk to dig. I don't know this here, only this here. Tusen tack för att jag fick träffa tack dig. Tack själv. Och också, kul att se dig. Det är lite, du bara lite långt. Att det blir ont i min nacke när jag tittar på dig hela tiden så här. Fattar. Det var lite jobbigt. Det är bättre att du spelar basket. Och därmed lämnar vi skomakaren i Bagarmossen och tar oss upp en nivå till listans nummer 9. Och nästa gäst ska vi ringa. Och nu så ska det handla om Piteås Erling Haaland. Hallå! Märker du av det att folk kommer fram till dig och säger att du är lik honom? Jag spelar ju fotboll. Och varje lag vi möter säger ju bara, ja men här har vi Haaland junior. Men det är någonting när du ler och har kameran lite under och kollar uppåt. Kan du göra det gå till? Och le med tänderna öppna. Alltså, så. Och så kollar du uppåt. Le mer. Fuck, nu torskar vi teckningen. Nu är vi fast på en frame. Oj, nu... Ja, det är... Ja, vi sätter punkt där och rör oss istället uppåt på listan. Ni ska snart få träffa Anders Bagges okända lookalike och Sveriges Leonardo DiCaprio. Men vi börjar med listans nummer 8. Och nu så har vi det söderut. För här, precis där uppe, så bor ändå något så pass oväntat och lyxigt känns det som Helsingborgs Greta Thunberg. Hey. I betalt samarbete med Revolut ska jag nu skicka 10 000 till min fotograf som har 60 sekunder på sig att spendera. Redo? Kör! Carajo! Apúrate, mierda!
i alla fall. Revolut, det är en onlinebank där det går snabbt att signa upp sig. Och om du laddar ner appen helt gratis idag så får du 250 kronor när du använder kortet första gången. Rapido, hey, messi, rapido. Du kan enkelt lägga till pengar i appen med bankkort, Apple Pay eller banköverföring. Och när du sedan spenderar pengar i appen så får du cashback hos varumärken som Nike och Gymshark. Andale, andale, andale! En av Revoluts absolut läckraste funktioner, det är hur enkelt det är att spendera pengar utomlands med deras otroliga växelkurser. Du kan växla pengar i appen eller så ändrar Revolut automatiskt dina pengar till rätt valuta när du använder kortet. Det kunde inte varit enklare. Ay, caramba! Carajo! Med Revolut så får du också tillgång till engångskort som du använder vid ett tillfälle online. När du betalar så försvinner det kortet och ersätts med ett nytt. Och på det sättet så kan dina betaluppgifter aldrig stjälas. Där var tiden ute. Tack för att du ville tävla. Hämta Revolut gratis med min länk och få 250 kronor när du använder kortet första gången. Var finns den länk? Den finns i beskrivningen. Länken finns i beskrivningen. Tack Revolut. Hej! Och här har vi Emmy som 2019 blev viral med det här klippet som fick halva världen att tro att Greta Thunberg låg och pangade på en skjutbana. Hur många var det som såg den videon? Oj, hur många som helst. Jag vet inte hur många miljoner visningar den har. Den fick först spridning i Brasilien, sen fick den väl fäste i övriga världen i takt med att folk vaknade den dagen. Så det var liksom miljoner på en dag? Ja. Men hur lik är du Greta som person? Så jag gillar att spela dataspel, åka motorcykel. Vad spelar du för datorspel? Oj, döm mig inte. Vad då? Jag spelar ett ryskt fiskesimulatorspel. Nu är det på grund. Oj, jävlar, han var tung du. Var han? Ja. Vad är 5 meter kvar? Oj, oj, oj. En torsk. Yes! Vi fick en torsk. Jag skulle nog säga att våra intressen antagligen skiljer sig åt. Jag vet inte vad hon gör om dagarna, men jag gillar skjutvapen. Pang, pang? Ja, pang, pang. Det bästa som finns. Jesus! Fuck! Oh shit! Upp, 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 upp! Oj, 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 oj! Gud, nu kommer säkerhetspersonal. Jag kan inte vara med längre. Oj! Förlåt! Den här sköt alldeles nyss. Mm. Nu ska vi skjuta den här. Det kommer smälla mycket högre. Och det gör dig glad? Ja. Det här, hur grovt är det här vapnet? Otroligt grovt. Tycker till och med du? Ja, jag börjar få adrenalin. Vad fan ska jag göra då? Jag går hem. Ja, det kommer gå bra. Fucking hell! What the fuck? Driver du med mig? Herregud! Alltså det här måste du testa. Nej, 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 nej. Nu tackar vi för oss. Herregud, vilken smäll! Är du en klimatperson som är så här, utgår mycket från klimatet? Nej, jag ser det mer som att jag var vegetarian och vegan i 7 år. Vad vill du ha? Jag skulle vilja ha en kebab i bröd. Extra kött. Alltså hon har träffat liksom Angela Merkel, Trump. Det känns som att du inte alls är imponerad. Jo, faktiskt. Jag blir jätteglad. Eller hur? Går det bra? Ja, det går bra, det går bra. Perfekt. Men han är inte så imponerad. Vad tänker du om klimatet och sånt? Klimatet här, det är väldigt kallt. Just det. Väldigt kallt. Vi kommer från Turkiet, du vet. Alltså där det är varmare där. Gott. Ja, precis. Ja. Men vi är glada här alltså. Folk är varmt, gott. Folket är varmt, ja, ja. Så du är positiv till klimatet? Ja, absolut. Vi är glada för dem alltså. Sen blev maten klar. Och då ville en av pizzabagarna ta en bild med vad han trodde var Greta Thunberg. Ja, vet du vad? Jag fick dåligt samvete nu.
Det här, alltså hon är bara lik Greta. Det är inte Greta. Det är inte hon. Alltså, det är inte Greta. Tyvärr, jag fick så dåligt samvete. Hon är bara lik Greta. Det är inte Greta. Han är en stor troll. Han är en stor troll. Nej, jag är ingen troll. Nej, inte troll. Nej, men det är inte skoja. Nej, det är inte Greta. Det är sant, det är inte Greta. Eller, du kan ta... Så förvirrad nu. Han tror inte, han tror att jag skojar nu. Ja, okej, jag skojar. Kör, ta bild. Jag vill bara ha sagt att det är inte Greta. Okej. Du tror inte. Dricker så här imperialistläsk och äter kött. Gud vad gott. Ja. Kolla hur du bara hugger in på köttet. Så du gillar liksom NATO, skjutvapen och kött. Det är liksom... Mm. Jo, men det var bra sammanfattat. Det är det man behöver veta om mig. Men hur lik är Emmy egentligen Greta utseendemässigt? För att testa det ville jag se om vi kunde skapa ett viralt klipp där vi låtsades att Greta har börjat snusa lössnus. En märklig men ändå tillräckligt trovärdig nyhet som kunde fungera som ett test. Kommer folk se skillnad på dem? Du måste byta om. Yes. Jag måste köpa lössnus. Ja. Ja. Och du kan den här riktig päls. Ja. Ja, den kan du absolut titta på dig. Nej. En liten halsduk just för att den effekten är så extrem. Och så drar jag och köper lite lössnus. Gud vad gott. Då kör vi. Vi ska åt samma håll. Fuck. Ja, kom. Det är så löjligt likt. Ursäkta. Du skulle inte kunna tänka dig att vara statist i en scen. Du kan skänka en viss trovärdighet till scenen som vi håller på att skapa. Är alla redo? Ja. Är du redo? 1, 2, 3. Det där är ändå Greta. Alltså kan du se likheten? Det blev faktiskt riktigt bra. Jag har en kompis som har ett stort meme-konto på Instagram. Okay. Som typ också handlar mycket om snus och sånt. Om han lägger ut det så får vi helt enkelt se då... Vad som händer? Ja. Tjena, tjena. Hejsan, bäven. Jag har just skickat klippet till dig. Nu ska vi se här. Ja, där då. Nu kör vi. Kommer de tro på det? Kör ut den. Så får vi se vad som händer. Nu är det bara låta tiden gå så ser vi vart det här klippet tar vägen. Liksom. De allra flesta verkade bli glada över den oväntade nyheten och bara några få tråkmånsar ifrågasatte om det verkligen var riktiga Greta. Klippet spreds på Twitter och TikTok och enbart på Instagram fick det över 2 miljoner visningar, varav de flesta nu verkar tro att Greta Thunberg har börjat med lösnus. Vi ska dock vidare till plats nummer 7. Och nu så ska det handla om min egen lookalike. De senaste åren har vi fått in alltså hundratals tips på personer som ska vara lika mig. Det är ingen som är riktigt lik. Nu har vi en kille som vi verkligen hoppas ska vara det närmsta vi har mig i Sverige. Så nu är det upp till bevis. Där är han. Ja, det är. Kom ut! Hej, jag heter Mustia Mauri. Jag är 17 år, jag går på gymnasiet och jag är 175 cm lång. Tjena! Hur är läget? Det är bra, det är bra. Inviterar du mig? Ja, så. Är det sant? Det är vanligt. Jag är mig själv. Det är lite samma energi på dig. Men det här var ändå lite bättre än vad jag trodde. Det är så. Ja. Du ska veta hur många som säger att jag är lik Mauri. Händer det att folk tror att du är Mauri? På Odenplan, jag gick. Och så kommer det upp en liten grabb, så här 5-8 år eller något. Han kommer upp till mig och bara, ursäkta, kan jag få ta en bild? Nej. Jo. Och jag bara, och sen bara, nej vänta, det är inte du. Och så går han vidare. Om du hade varit 2 meter. Ja, då. Och vi bara, det satt dig på styltor. Jag kan stå på den där. Nu. Sådär. Nu är det ändå. Alltså jag har fått in så många folk som säger att de är lika mig. Egentligen är det bara att de är rödhåriga. Ja. Men med dig, här finns det ju något lite mer. Ja, jag vet. Det är någonting. Jag vet. Ska vi ta en fika? Vi kör. Hur ofta säger någon att du är lik mig? Ja, det händer hela tiden. Det går inte att räkna. I skolan för något år sedan, då var det några, de kände inte ens mig. De bara gick och ropade. Mauri! Ursäkta, kan vi få ta bild med dig, Mauri? På skolan? Åh, jävlar. Vadå, hur ofta har folk velat ta bild med dig? Hur många gånger har det hänt? 3-4 gånger kanske. Åh, jävlar, vilket antiklimax. Skål.
Skål, min spegelbild. Jag har funderat faktiskt på om du är min hemliga kusin eller pappa eller någonting, för ingen i min familj är Ginger. Vad heter din mamma? Beatrice. Vad gjorde du 2005? Nej. Är det du som är min pappa? Välkommen. Hej. Varför stack du? Jag trodde vi bara skulle ha lite kul liksom här. Nej, nej, nej. Det är din far. Och nu reser vi raskt vidare till listans nummer 8, där vi hittar lookaliken till Noel Flike från bandet Hovet. Och för första gången i världshistorien ska det här besöket göras av en praktikant. Nu ska vi träffa Noel Flikes lookalike. Nej, förlåt. Jag går till. Hörrni, nu ska vi träffa Noel Flikes lookalike från Hovet. Och han bor här. Det här ska bli skitkul. Nu kör vi. Där kommer han. Tja. Ja, kom. Kom. Hej. Hej, yo. Mitt namn är Noel Flike, 22 år och bor i Uppsala. Och jag brukar sparka backspeglar på vägen hem. Ny på jobbet? lite. Har du någonting? Jag kan försöka komma på någonting också. Jag gör mitt bästa. Ja. Du har fina ögon. Tycker du? Ja. Det är samma. Tack. Talang. Din röst är ju nästan identisk. Kan inte du rappa lite? Jag bara rappa lite bara. Ja, men kör lite freestyle. Ja. Jag heter David och jag bor i Nacka. Jag sitter här med Mauri och vi snackar. Du är väldigt fin, fina kläder, rödhårig och... Vi sitter i Nacka. Och snackar. Vi har så trevligt. Vi dricker lite kaffe. Kaffe. Ja. Nej, hörni, det här kommer inte gå. Jag kan inte. Det här är för konstigt. Jag tänker kanske att vi stoppar där. Skönt. Det var grymt. Det var svagaste segmentet i Uppdrag Mat. Innan nästa besök tänkte jag att vi skulle titta på några av de tipsen ni mejlat in men som inte kom med i klippet. Vad sägs om tjejen som insåg att hon som barn var väldigt lik Ola Conny? Eller den här kvinnan som är jättelik Camilla Läckberg? Och så den här otroliga GV-lookaliken som tyvärr inte hade möjlighet att spela in. Den här kvinnan är ändå lik Carola. Och så den här tjejen som är sjukt lik Mitt i naturen-programledaren på ett väldigt spännande sätt. Och så min personliga favorit, killen som egentligen inte är jättelik Kalle Moreus. Och det var det. Nu dags för listans nummer 5. Och nu så ska vi träffa Enskedes Anders Bagge som tydligen jobbar där nere. Och det här är illa han ska vara. Hallå! Där har vi honom. Hej, jag heter Anders Bagge. Jag har haft en byggfirma här i Enskede i 12 år. Och ja, jag är ju Anders Bagge. Det är ju också samma skägg. Jag har haft det fan i 20 år. Var det Bagge som snodde av dig? Jag tror det. Den jävlar. Alltså från profil här. Härifrån är det Anders Bagge. Ja. Och här är det... Nej, det är fortfarande väldigt mycket Anders Bagge. Ja. Hur ofta hör du att du... Väldigt ofta. Ja. Väldigt ofta. Är det här snus? Ja, jag snusar väldigt mycket. Ja, jävlar. Nu kommer riktiga Bagge bli avvis på mig när jag har så här stora doser. Det här kallar du för en dosa också. Att du har den där i bakfickan. Ja. Ja, du tycker det är mumsigt. Ja, det är mumsigt. Det är bästa. Vill du ha en snus? Nu får vi prova riktigt snus. Om du törs. Är du redo? Nej. Ska vi köra? Ja. Okej, 1, 2. Här. Gud, du har ju hela munnen. Har du helt yr? Mm. Jag skulle nog spotta ut den. Ja, jag tror det är läge nu, va? Jag tror att du fick en nickokick, ja. Grattis! Tack. Vilken liksom gullig personlighet du har. Jaså? Ja, du känns så himla fnittrig och varm hela tiden. Jaha, det är inte vad min fru säger. Inte? Och du vet, det är svårt. Det är svårt.
är kvinnor. De ska prata. Det ska pratas. Och med den stora insikten om kvinnor så lämnade vi Enskede. Men också med en tacksamhet över att bo i ett land där det grabbigaste av grabbigaste, nämligen killar som äger byggföretag, samtidigt kan vara exakt så här gulliga. Nu ska vi dock vidare till listans nummer 4. Och nu så ska det handla om en svensk lookalike till världens mest kända skådis. Det ska handla om Tjörns Leonardo DiCaprio. Tjena! Du är ju lik ju. Du har inget filter eller någonting. Det där är du. Nej, men jag ska visa att jag inte har något filter. Nu är du ännu mer lik från den här vinkeln. Ja, tack. Det är kul att höra att jag kunde stå till hjälp. Det var otroligt roligt att prata med Tjörns Leonardo DiCaprio. Det var otroligt och trevligt att prata med Mauri, a.k.a. Ed Sheeran på filter. Okej, tack. Och nu dags för listans nummer 3. Och nu så ska vi träffa en tjej som är väldigt lik en av Sveriges största internationella skådespelare. Vi ska träffa Malmös Malin Åkerman. Oh, jävlar. Hej Malin. Mauri, trevligt. Hej, jag heter Malin Åkerman. Jag är 29 år och jobbar som entreprenadingenjör. Nu är du ännu mer likadär. Det bara växer. Det bara växer. Känner ni till skådespelaren Malin Åkerman? Ja. Ja. Om du skulle ställa en fråga till Malin Åkerman, vad skulle det vara? Oj, ingen aning. Det är inte varje dag det går runt en Hollywoodskådis i Malmö. Det är verkligen inte. Nej. Är du hemma på julbesök då? Ja. Härligt. Känner du till Malin Åkerman? Ja, det. Nej, okej. Okay. Vilka serier har du sett med? Minns du vilka? Oh, mest filmer. Du var med Ryan Reynolds och Sandra Bullock var det väl? Ja, The Proposal. Ja, exakt. Ja, exakt. Ja, kolla, jag kommer ihåg lite. Ja, det känns lite sådär att gå runt och ljuga. Ja. Skulle du vilja klippa en Hollywoodskådis? Klart. Känner du igen henne? Ja. Vem är det? Malin Åkerman. Skulle du säga att du har bra koll på Malin Åkerman? Ja. Ja. Om jag skulle säga att det där inte är Malin Åkerman. Du är helt i din egen... Men du ser exakt likadan nu. Jag vet om du ser exakt likadan nu. Får jag fråga dig en sak? Vad sa han? Hellre dör jag. Sa han det? Sa han hellre dör jag? Jag tror det. Han dör hellre än att svara på en fråga. Du är ju lik Malin Åkerman. Mm. Men alltså hur bra skådis är du? Nej, men jag tror inte att jag är så bra skådis. Men okej, nu tar vi så här. Nu dumpar jag dig. Mm. Och så blir du jätteledsen. Nu är jag en du som dumpar dig. Mm. Är du redo? Du, jag vill göra slut, tänkte jag. Alltså, du är säker? Ja, jag vill göra slut med dig. PGA, otrohet. Som jag har idkat. Ja, du har idkat otrohet. Ja. Okej, så det är bara liksom från ingenstans? Mm. Varför? Otrohet. Va? Mm. Vem? Snorre Vicka. Vem är hon då? Från Baltikum. Från Baltikum? Hon bor här nedanför. I källaren. Du är typ bra. Du var typ ganska bra. Var det? Ja, det var typ stark. Ja, nej. Tack för att vi fick träffa dig. Tack för att ni kom. Ja, det är fan sjukt hur likt det är, Malin Åkerman. En sista gång. Ja. Och nu så är det dags för både nummer 1 och 2 på listan eftersom vi snart ska förena dem som en duo. Och nu så ska det handla om Claes Eriksson från Leif och Billy. För han har en helt otrolig lookalike, misstänker vi, långt ner i södra Sverige. Idag har jag lockat upp honom från Blekinge till Stockholm. För vi två har stora planer. Är du skämta? Tjena! Det är så sjukt!
Jag heter Claes Eriksson och jag är länssamordnare inom psykisk hälsa i Blekinge län. Det är så sjukt! Tjena! Satan vad trevligt! Ja, du har ju typ samma frisyr och skägg och grejer också. Ja, och födelsemärke till och med. Va? Åh jävlar, han har ju också ett födelsemärke där. Du skämt, du är på samma ställe. Jag lurade ju mamma och skickade en bild till henne och lurade att jag har klippt mig. Då var det en bild på Claes. Det var så till och med din mamma. Hon gick på det. Och du och jag, vi har ju lite planer. Vi har lite planer. Vi har också hittat lookaliken till Billy. Okej, nu är vi då vid T-centralen och vi ska ta emot då Alfred lookaliken som kommer in hela vägen från Småland. Min grabb är ju stor fan av er. Är det så? Ja. Tack så mycket. Tack själv. Ha en bra dag. Tack. Jävlar, vad fort det gick. Där kom vår Alfred. Hej! Hej. Trevligt. Andreas. Mauri. Mitt namn är Alfred Svensson och jag är VVS-ingenjör. Tjena! Hej, Claes! Jävlar! Det där är ju... Och satan! Nej! Jo! Herregud vad lik! Och det bästa med dig är att du är ju ganska lik Alfred, men du är också lik på ett annat sätt. Vi är födda och uppväxta i samma stad, båda i Vimmerby. Vi upptäckte båda teater via samma teaterförening i Vimmerby. Och sen har vi båda utbildat oss till skådespelare på Kalle Flyger här i Stockholm. Och där är de. De riktiga ni. För här spelar ju de sin show. Och vi ska ju såklart gå in och träffa era original. Fan vad kul! Men först ombyte. Hej. Tack. Tack. Vänta, kom lite närmare. Du sa just att de är grymma. Kom. Hej. Hej. Ni gör ett fantastiskt jobb. Ni är jävligt roliga. Det har alltid varit. Jag följt till sedan Umeå. För 2017. Härligt. Hela gänget. Tack. Känner ni igen dem? Claes! Får vi ta en bild med allihop? Ja, ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Fan, det här är ju... Och medan selfiesarna haglade så gjorde originalen sig redo för att få möta sina kopior. Jag är rädd att det ska vara så likt så att jag får existentiell svindel. Ja! Jag dör. Varför håller jag på att dö? Alla är så nervösa. Oh my god. Kom och titta. Här har ni dem. Tjena. Åh jävlar. Nej men fy fan vad sjukt. Åh vad jävla sjukt. Alltså jag får svindel här. Åh gud vad konstigt det här. Tjena det. Hej. Fan vad speciellt. Alltså jag måste... Jag menar jag håller ju verkligen med. Det är fan sjukt. Men jag är helt trollbunden av att det finns extrema likhet. Och alltså ni har ju födelsemärken på samma ställen. Ja, det är faktiskt helt sjukt. Men vi har ju lite planer ikväll. För ni har ju en slutsåld show här på Skala nu hela vintern. Och ni kör ju ikväll. Ja, vi hade velat att ni två går upp och liksom påar kvällen. Okej. Åh, jävlar. Jag blir skitnervös också. Säg så här, tjenare. Jag heter Billy Öhman. Jag heter Billy Öhman. Jaha, tror ni kommer få roligt ikväll? Jaha, tror ni kommer få roligt ikväll? Vi är småländska nästan. Tror ni kommer få roligt ikväll? Men det är kul, det är ju bara kul. Fan vad kul det är att vara här i storstan. Fan vad kul det är att vara här i storstan. Är det där din tolkning av norrländska? Ja, vad kul det är att vara här i solstaden. Ja, men det är kul. För det är här publiken kommer bli så här. Vad sker nu? Ja, hur skulle den ovetande publiken reagera? Hur länge skulle det dröja innan de insåg att något var fel? Nu är det nära. Nu är det nära. Föreställningen är ungefär 1 timme och 20 minuter lång i en akt utan paus. Men nu är det dags. Mina damer och herrar, ge en varm applåd till Leif och Billy! Hallå! Hej! Ja. Hej! Hej! Hallå, hallå! Är ni taggade? Ja! Går de på? Det är väl ingen begravning här? Är ni taggade? Ja! Gud förbannat, Billy. Vi ska ju presentera oss nästan.
Ja, ja, såklart. Ja, jag är Billy Öhman. Och det här är min bror. Jag är Leif. Och det var någonstans här det började gå upp för folk att något inte stod rätt till. Och det stenade minuter på scenen blev lite av en mardröm. Ja, idag ska vi få se en härlig föreställning. Katastrof. Vad hände? Funkar det eller? Nej, jag tror att vi skulle köra småländska, va? Eller hur var det? Jag vet inte. Vad tycker ni? Norrländska eller småländska? Norrländska, okej. Okay. Ja, då försök. Då skiter vi i det. Då kör vi på småländska ändå. Ja. Vad tycker ni? In. I helvete! Gud förbannat. Sa inte du att du kunde norrländska? Det kan jag. Ja. Så, gå ut den här vägen. Det är bra. Så, en applåd. En applåd. Hej då.